Li Kristiansson visar upp nya flickvännen, efter alla spekulationer. Li Kristiansson är kär, och vill att hela världen ska veta om det. I TV4, SFT5 berättar hen nu om nya flickvännen om att visa upp vem hon är. Li Kristiansson, 49, blev känd som Snickarbjörn från TV4:s långkörare Äntligen hemma. Det är länge sedan programmet slutade sändas, men i fjol blev snickaren återigen högaktuell när hen i januari kom ut som transsexuell. Transitionen var omvälvande inte bara för Li själv, utan också för nära och kära. Idag är Li på ett bättre ställe och har nyligen släppt en bok där hen djupdyker i det hela. Denna har hen bjudits in till diverse program för att prata om, däribland Efter fem. Av programledaren Tilde Don Paula Eby, 51, får Li då bland annat frågan om hur hens killkompisar reagerade. Förvånansvärt bra. De representerar ju inte alla män i Sverige, men mina vänner tog det väldigt bra, säger Li i programmet och fortsätter. Jag planerade för det värsta, men hoppades på det bästa. Även familjen har varit ett stort stöd för Li i sin resa, men det tog lite tid att komma dit. Min mamma hade ju jättesvårt i början. Hon blev nästan lite knasig där första dygnet, hon bara irrade hon runt hemma i huset. Hon kunde inte prata med sin man och hon svarade inte i telefon när jag ringde. Hon var i chock. Li Kristiansson talar ut om nya flickvännen, beslutat att visa vem det är, kommer att dyka upp. Efter drygt ett år som Li beslutade sig hen i början på sommaren för att testa att dejta. Genom en kontaktannons på sin Instagram frågade hen rätt ut om det fanns någon cis-kvinna där ute som var intresserad, vilket det verkligen gjorde. Jag fick kanske 250 svar, allt ifrån de enklaste, ring mig om du är på Öland till långa berättelser om deras liv. Spännande, utlämnande och humoristiska svar som vi sållade i, har Li tidigare berättat i en intervju med Expressen. I juli stod också klart att en kvinna tagit sig genom nålsögat. Li har blivit förälskad. Jag har fjärilar i magen och pratar timtal över FaceTime. Skulle jag få frågan kring ifall dejtingen har övergått till förälskelse, så är nog svaret på ja. Älskar mitt liv just nu, skrev hen då på Instagram. Nu berättar Li mer om nya flickvännen i Efter fem. Vad kan du säga om henne? Frågar Tilde. Inte mycket alls. Men hon kommer att dyka upp här under hösten. Så att vi också känner att vi kan röra oss fritt, svarar Li och fortsätter berätta om de spekulationer som ägt rum kring vem det kan vara. Ingen har gissat rätt, men hon kommer att dyka upp så småningom. Men det känns superbra,